Om du inte känner till tricket med gemet än, bör du verkligen titta på den här videon till slutet. Om du har en sådan tejprulle hemma känner du säkert till detta problem. När du tar ut den ur skåpet och vill slå in ett paket måste du alltid hitta början på tejprullen. Först måste du leta efter början och sedan börjar den irriterande avvecklingen, som du kan se här. Så småningom hittar du ett litet hörn och kan börja använda tejpen. Men denna process kan ibland vara väldigt tidskrävande och jobbig. Särskilt om du måste göra det varje gång. Men det finns ett riktigt enkelt och genialt knep för att undvika detta. Allt du behöver är en pappersklämma. Om du alltid har en sådan till hands kan du fästa den i slutet av tejprullen här och sedan trycka igen den som vanligt. Nu har du alltid början och eftersom hela grejen fastnar på gemet är det lättare att få bort den igen. Det innebär att du inte behöver gå igenom att dra av början av tejpen, utan kan ta bort den direkt som du ser här och sedan använda tejprullen direkt. Men om du inte har en pappersklämma hemma finns det ett annat alternativ som också är väldigt enkelt. Allt du behöver göra är att vika tejprullens ände inåt, som du kan se här. Nu har du nämligen ett litet hörn i slutet av tejprullen som inte längre sitter fast och som därför, som du kan se här, alltid sticker ut lite. På så sätt har du alltid början på tejprullen och behöver inte leta efter den. Varför provar du inte det här knepet själv? Nu länkar jag dig till en annan video där jag visar varför du ska lägga en bit bomullsöl i din sko. Se till att även titta på denna video. Jag skulle bli väldigt glad över en tumme upp och en prenumeration.